Och tredje perioden återstår 2 minuter. Till 5-2. Målskytt nummer 5, Emma Adolfsson, assisterad av nummer 20, Malin Hellblad. Reducering till 3-5 för Karlstad genom nummer 58 Sandra Larsson och sätter jag nummer 59 för Lisa Nord. Det var det slut på matchen och vi gratulerar Per Ols till segern med 5-3. Skottstatistiken i tredje perioden var för Karlstad 12 och för Per Ols 6. Totalt så har vi skottstatistik 35 för Karlstad och 13 för Per Ols. Tack ska ni ha för den här matchen och en stor grattis till Per Ols.